Mattias, du vill om att vi ska spela in filmen finalsarbetet nu? Just det, förlåt. Här är då våra gymnasiearbete. Detta är då kulbanan. Kom lite närmare så ska jag visa hur det funkar. Det nu är skärmen, vilket vi kan styra kulbanan med. När man trycker på skärmen så kan vi göra olika saker här. Man kan till exempel välja auto. Ursäkta för det tekniska besväret, men vi hoppas på att det är löst. Trycker vi på auto igen så välkomnas vi in i auto-hemsidan där vi kan köra hela automatiskt. När vi trycker på on så tar den en liten stund att värmas upp. Därefter så börjar den starta. Det finns även ett handläge. Här kan man välja att styra exakt vad man vill. Till exempel om du tittar lite in mot kulbanan. Kan vi styra antingen hiss 1 eller hiss 2. Vi kan även stänga av dem. Vi kan sortera på vårt egna val och röra allt annat som vi vill. Vad kan man använda sådana här kulbanor till? Jo, man kan använda den som ett uppvisningsobjekt på öppna hus till exempel. Man kan också använda den för att lägga den i mitten av ett klassrum eller i hela skolan. Och bara låta den gå. Mycket alltså. Men det är bra.